då tar vi nummer 8. Man blir så nöjd när man har svarat rätt, ja, så man bara fryser i samma läge. Christer, ja, vilken opera handlar om en operadiva som älskar målaren Cavaradossi men luras av polisen Scarpia? Tosca. Eller hur, Christer, va? Mm. Det är ett skönt program det här ibland. Bra gissning. Ja, det var väldigt bra gissning. Fortsätt.